det bästa jag vet med mitt jobb här på Bodyline är att man kommer till mig fram till kassan och säger jag behöver hjälp att hitta en bra BH. Det är en utmaning. Då brukar jag fråga lite frågor för att få fram vad de är ute efter. Sen går vi och letar efter modeller. Spetsar, inte spetsar. Form, bygellös, bygel. Breda axelband. Är hon späd i axlarna? Ska vi hitta ett axelband som inte glider ner? En axelband som sitter lite längre in? Bredare ryggar. Vad är hon ute efter? Vadderad kupa? Inte vadderad? Formpressad kupa? Slät kupa? Det finns så mycket olika modeller. Välkommen till Bodyline. Jag heter Lisa och jag är butiksinnehavare och jag älskar att klä er i en perfekt passform när du önskar det lilla extra under.